Vad det är igång också. Bara crafting. Men jag tänkte jag startar inspelningen när det är så vacker vy här. Grafiken är ju inte tråkig i detta spel alltså. Och då har jag ändå som sagt dratt ner ganska hårt på en hel del inställningar. Bara för att ha resurser över helt enkelt. Och för att låta för att inte ska sega ner för mycket när jag spelar in och sådana grejer. Om att jag inte har en susning om vad jag pysslar med så tar jag det säkra för det osäkra. Kommer nog prata en hel del med mig själv här nu när min vän återvänder till datorn. Washface, här är vi. Och hackar det i inspelningen så är det för att jag pausar helt enkelt inspelningen. För att gå och hämta ett glas vatten eller dylikt. Svårare än så. Vart så buttercup så snygg ut. Vad behöver man när man jagar i skogen? Då behöver man ett hagelgevär och man behöver ett jaktgevär. Två pistoler. Så. Väntar jag på min vän Mogg också att han ska dyka upp. För att det tycker jag att det är dags nu för honom att göra. Så vi kan börja sälja grejer. Måste göra om det där vapnet. Oj, här hade jag tagit stryk. Skulle behövas en hel del dubbeltvätt. Guldplätera men till kostnaden 45 guld eller något. Lite överkurs för min smak alltså. Så då ska vi ut och jaga då. Oh, där borta har vi något rött. De här jag tittar på, jag såg något rött på kartan här som jag är på jakt efter nu. Det låter som en, ja det är en björn. Det var två björnar till och med. Det vet jag inte. Du kan ta den andra björnen där då. Om du kommer åt. Jag har ingen aning om vad stjärnor han har. På min vy så sitter du bara där och glor. Eller vill du visa dina nya skor? Nej, jag menar den här. Här var du för långt bort när de dog då. Ja. du sa nu precis efter jag hade startat. Så att jag misstänker någon liten bugg där. Men det betyder ju att det finns mycket björn här. Han som var här har ju förmodligen lagt ut ett bait. Och kolla över de spelarna där, för där kan det nog vara björn på gång.
Bern. Nej, Bern är barn. Evening guys, are you hunting bears? Du går ut, när du pratar in-game så går du ut i inspelningen. Ja, det är ju inget farligt alltså. Bara så du vet, tänkte jag. Så vi behöver inte prata om vart du har gjort knarket och sådana grejer och de här stulna militärfordonen som du inte vet någonting om och sådana saker. Behöver du inte nämna högt. Jag tror de står i Skultorp någonstans. Hentorp, förlåt. Jag är helt övertygad. Oh, kommer du? Jaha. Okej, då var det därför de slogs med björnar då. Du, jag kan varmt rekommendera dig att förstora den här lilla huddan. Jag vet inte det. Ja, jag tar fram detektorn. Oh, där var den. Jag såg den bara inte i mörkret. Jag kan varmt rekommendera att förstora kartan, minimappen, för den zoomar ut riktigt bra. Man får en väldigt... Ja, du har gjort det. Ja, jag upptäckte det nu, hur mycket bättre det blev. Det var ju en avsevärd förbättring, måste jag säga. Lite dåligt med djur här i skogen. Nu ser du där väl spår efter? Ja, det är 90cc, det är din häst som... De behöver inte spåra, kanske. Jag skulle jaga och fylla upp mitt camp lite i väntan på Mogson. Man får för sig och välsigna våran... Ja. Där fick jag syn på något. Ja, jag hittar bara häst, så det är lugnt. Ja, jag smyger mig bort mot dig. Vi kan skjuta bägge två på tre. Ja, men det är fortfarande byte. Jaha. Okej. Vänta. Jag fastnade i någon grafik där. Ja, räkna ner. Nej, fan. Jag missar den andra. Jag gör piruetter i nedförsbacke. Nej, fan! Sista älgen försvann. Ja, jag skadade skötan. Ja, cougars och bears är det gott om här. Cheerio, Miss Sophie. Jag ska hämta mitt alldeles strax. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja. Ja, okej. Ja, det är så pass tryckig alltså. Jag bara står där och väntar på min häst. Jag är bara på level 1 än, så han är inte helt snabb att komma till huset. Så frågan är om det är värt att bära in det sista liket. Man får ju ändå två någonting för såna här, och så himla långt från camp var vi väl inte. Nej, jag springer in i den här. 5 mature venison meat får man ju för den också, så att det... Och jag behöver akut pengar. När det var, ja, du var ju, vi spelade ihop då, när det var rea på eller när rean kom på hästar och stallen. Jag gjorde av med nästan 3 500 typ allt jag hade. Så att nu har jag nere på hundratals dollar, om jag ens är, jag tror inte jag är över 200. Kolla nästa gång det blippar till vad det står.
Sålde lite moonshine förut bara för att få en daily gjord. Och ja, det tog musten ur mitt kapital. Tackar. Ja, du hade maxat traden, va? Ja, bra. Jag tänkte säga, annars kunde du ta de här fällan också och lämna in, för jag får ju liksom bara vanlig exp, men då är det samma för dig, så då. Då vart det inget. Nu ska vi se här. Ja, plockar ju på lite i alla fall. Så. Okej, jag fick en perfect elk pelt här helt plötsligt. Den lootade jag inte, kan jag säga. Jag vet inte var den kom ifrån, men jag klagar inte. De får gärna uppgradera sig i min frånvaro. Det gör ingenting. Så länge de är i min inventory så får de bli hur höga de vill. Jag pratar med den. Vad flöjer det? Han springer efter mig så fort jag kommer till camp. Ja. Jag har inte hittat sparka knappen än. Ja, jag har hört det också, men jag vet inte om det bara är ambient liksom, eller om det är någonting. Det är något som visslar som låter som de här älgdjuren. Och sen är det något som har ett skarpt, men jag har fastnat på en sten. Något som har ett skarpare ljud, fast det är inte. Nej, jag vet inte. Jag letar och letar och letar. Jag hör liksom saker som låter, så att det låter som att hela skogen är igång och far. Men där har jag ett spår. Här var en rabbit, den kan kvätta. Nu är ute på stigen då. Men Eagle Eye funkar. Ja, det funkar. Slut på alla mina igår. Eller alla små carcass-grejer. Jag lägger mig, jag såg en här. Man kan ju tycka att det borde gå att plocka upp dem utan att sparka ihjäl dem först liksom. För att få tre stjärniga, men den teorin är tydligen jag ensam om. Rockstar delar den bevisligen inte med mig. Nej! The bunny rabbit disappeared! Fan. Jag fick syn på han på andra sidan vattnet, men då försvann han. Trumskam. Sköt en rakon. Den flår vi. Nej, där dök haren upp igen på vägen. Alldeles för långt bort. Eller? Nej. Alldeles lagom långt bort faktiskt. Dök han upp. Vad nice. Jag flår den också. Ja, det var ju 20 handins idag också. Har du koll på eller? Så, och det var, jag tror inte det var donations to Crips. Jag tror inte det spelar så stor roll vad du donerar. Ja, bra. Jag fick den färdig förut här. Jag har jagat stora djur. Men som sagt, man, det spelar ingen roll. Ja, men är det för att den är otämd eller? Eller ja, låg som tame level. För min, den kliver i sidled oftare än den kliver till mig, tycker jag. Mm.
Ja, du, där uppe, där är det fina jaktmarker faktiskt. Men då ska jag göra en handling först här, så jag inte... Jag är snart uppe på max hälsa också. Så skicka till Mogg och se när vi kan förvänta oss honom. Expecting you, Mog. Ja. Passar vi på att tagga Micke igen där, så får vi se om han fattar piken. Right now. Okay, Ben. No comment. Yeah, anything's better than nothing. Så. Nu ser jag vart sjön är. Där uppe, ja. Ja, som nu då, det var ett rådjur som studsade upp på höjden bit framför mig, men det var ju... Ja, fick den, men det var ett rumpskott. Jag tror jag fick ett dåligt rumpskott på ett rådjur här. Ja, enskärning, det blir ett skinnaren, kan jag ta dem. Den lägger jag inte på hästryggen och spenderar hela min dag på att släpa hem. Nu är jag hunted igen. Kommer det bounty hunter så jagar mig. Det vet jag inte än faktiskt. De verkar komma från olika håll. Ja, det är typ där jag är. Ja, den stugan! Ja, förlåt. Sköt min häst det första de gjorde, de asen. Shit. Lite min tanke. Jag tar ett litet skutt här. Wow. Verkligen out of the woodworks här.
Nej, kommer de från andra hållet då? Haha, groin shot. Escaped area. Det vore bra om jag hade en häst då. Det var nog din häst tror jag. Jag rör mig söderut. Okej, det kan alltså vara, de har alltså ändrat det här med bounty och grejer, för det här har jag aldrig råkat ut för förut. Att man blir jagad med så här regelbunden intervall. Tackar. Jag får betala av den bountyn helt enkelt nästa gång jag är i campet. Ja, och det kan komma vid tillfällen där det är väldigt tokigt att det kommer alls, tänkte jag. Jag red tydligen över något litet försvarslöst här. Oh. Jag har börjat rida över små fåglar i stor utsträckning här. Väldigt intressant. Ja, trevligt. Det här avsnittet får heta något i stil med Run from the Law eller något. Ett ögonblick. Så, nu var inspelningen igång igen. Nu ska jag upp till. Ja, det är mycket kortare än ska vara strategisk och undvika vissa ord och så då, men mycket kortare än andra läskprodukter. Ja, det får man. Det är väldigt lite man inte får, men man kan ju undvika. Men förbannade getabock. Ja, inte du. Fly ut i sjön. Ja, kära getabock. Ja, kära bullen. Jag frågar för en vän. Oh. Alltså bara flå det här aset, för det här var en enskärning jag lyckades plocka upp. Men den har horn. Och den här kan jag lära mig tycka om, ser du. Helt annan karaktär. Den andra kanske hade en mer genuin sån fattigmans karaktär, om man ska vara petig, men den här var ju godare. Mycket, mycket. Ja, den här var mycket godare. Ja, det var nog blommor och grejer, läste jag någonstans på någon etikett när jag var på livsmedelsbutiken och handlade den. På valfri icke nämnd livsmedelsbutik. Ja. Där låg det ett djur. Nu ska vi se. Ja, eller grislyn. Ja, för jag springer med tiden. Vart fan är du då? Jag ser inte, där kommer din häst farande från ingenstans. Tog du grislyn eller? Jag såg han inte ens, så det... Scheisse. Däremot, här ska jag kolla efter blommor, för här ute är jag aldrig.
Ja, jo, ja, nej, men jag menar andra vanliga blommor. För jag upptäckte i min moonshine shack så saknar jag flera blommor som är vanligt förekommande i recepten. Och det är inte bra. Oh, här hittar vi. Ja. Jag tror tre får här på. De heter Big Horn Sheep men har inga horn. Jag tycker inte det här spelet är realistiskt. Springer fram en hare och vänder på mig i princip. Där var haren. Klöv en hagel med hagelbössa. En hare med hagelgevär. Där! Jag visste inte ens att de fanns där. Ja, jag har ingen aning, så jag uttalar mig inte ens på den punkten. Skulle Forty komma eller? Ja, nej, nej, nej. Will do. Jag skrev att han är ute och jagar sin egen lycka. Eller något sånt där. Pursuing his own happiness eller något sånt där skrev jag. Eftersom det var fredag. Oh, damn. You're buzzing a bit. Interference. Yeah, static. Yeah, a bit. Yeah, it was just when you first started it up, it sounded like. Oh, Mog is failing us. He's blaming his family for his lack of sense of duty was what I was looking for to say. But yeah, faith. So, 40. I've discovered something uncomfortable in this game. I have a wanted level at $10 something now. And the last 20 minutes I've been hunted twice by bounty hunters. Yeah, I was thinking I wanted to make myself attractive to other players as a target to be able to be put in jail so I can get that achievement. I think it's 60 minutes or something in jail. But it's not worth it if I have to fight off a lot, actually, of mid-range difficulty NPCs every 15 minutes. That's really a hassle to deal with. So I think I'm actually gonna pay it when I get back to camp now. So my posse is up, and I got a full wagon load, and I need to do a resupply mission right when I'm. Whoa, plants. Nope, damn, already had him. As soon as I've done the delivery, I need to do a resupply mission. So if you wanna, yeah, exactly. Yep. So now I'm just basically supplying up my camp in order to have it, well, have it on full when I get back. And getting good help from Para here too. Yep, take your time. I'm gonna craft some ammo and stuff, so there's no rush.
Don't know if there was any daily for long or short delivery today, though. I'm gonna have a quick peek at that too before we pop off. And I need to order a bucket load of ammo. Oh, there you are. Or I saw your camp pop in, anyway. And I heard you gotten your bounty license. Oh, nice. Even better then. Yeah. Nice. Perfect. Yeah, then we're home free as was. Then we can, when we've done deliveries and stuff, we can go and do some legendaries. You know if it was only today or if it's a lasting free? Oh, good. I was thinking about Michael there. He hasn't been answering today when I've texted him. So I'm thinking I could give him a tip. Because he doesn't have none of the roles, I think. There we go. And, oh, pay off the bloody bounty, too. Damn, that's really... Really didn't want to pay the bounties off. Really wanted to keep them. So, I'm gonna go for the gentleman's outfit. Oh, nice. Yeah, they are. That's why they look so big. For the kind of stupid animation, look like gummistövlar, but rubber boots. But leg warmers. Yeah, it's okay, I guess. Fort is the one who's taking this clothes thing serious. Yep. We won't judge you. I'm just gonna stop the recording and start another one before we start the delivery. Are you ready, by the way, to go on a delivery, Forty? Oh, good.